jag sitta där hemma nu och tänka att dang girl, vad snygg du har varit. Jag vet. Det är för att jag inte har lockat dig själv. Yo, what's up? And welcome back to another video. Men, var sitter du någonstans? Ja, på ett annat ställe. Idag har jag blommor i håret. Även fast inte äkta blommor. Nope. Det är en jättefin krans från Mad Lady faktiskt. Och det ser lite dumt ut eftersom att bitch has a side cut. Men jag tycker att kransen är fin så jag vill ha på med den ändå. För att idag så ska vi göra It's Springtime Tag. Jag blev taggade av Felicia och jag tänkte varför inte göra den här taggen? Det är jättemånga som redan har gjort den, men jag vill göra den ändå. Without any further ado, let's get into the questions. Fråga nummer ett, dina must-have-produkter i vår. Och då måste jag börja med att säga highlight. Jag älskar highlight. Desto mer, desto bättre. Jag älskar highlight. Det är min favoritprodukt. Och jag, det är inte så att jag inte använder det på höst, vår, vinter, sommar. Jag använder det här året om. Jag älskar då skina som solen. Men vår must highlight. Vår och sommar. Sen måste jag också vara mainstream och säga bronzer. För att vi alla älskar att vara bronzed, glowy and tan. And not that I'm not tan all year round. Så någon brud utan sol. Sen måste jag också säga blush som går i peach, korall och orange. Superfräscht, superfint, supervårigt. Love it! Fråga nummer två är favoritparfym / body mist. Och jag har favoritparfymer som är sommarparfymer, men jag har inte hunnit köpa dem. För jag brukar köpa såna här små förpackningar bara över sommaren och de tar oftast slut för jag är en parfymholic. Men jag har den här parfymen hemma som jag inte gillade alls när jag köpte den. Jag köpte den för 2 år sedan och tyckte verkligen inte om den ett dugg. Så jag har faktiskt aldrig använt den. Och det är en parfym från Panos Emporio som heter Coco Sun. Men jag tog hem den här till Stockholm sist jag var i Umeå. För jag luktade på den och nu tycker jag plötsligt att den luktar jättegott. Så vem vet, det här kanske blir en favorit hos mig i sommar. Men det är min somrigaste och vårigaste parfym som jag har i min parfymkollektion just nu. Men ge mig några veckor så kommer jag att lösa på sommarparfymer, tro mig. Fråga nummer 3 är någon vårtrend som du ser fram emot det här året? Jag är ingen riktig trendperson, jag är inte någon som går efter trender. Jag klär mig, sminkar mig, ser ut som jag känner passar mig bäst. Dock så gillar jag den här trenden som har börjat nu med lite boho, bohemiskt. Lite fransar. Jag gillar fransar, jag tycker det är snyggt. Så kanske den trenden ser jag fram emot. Massa fransar. Ja, fan, jag nailade frågan. Boom! Fråga nummer 4 är favoritplagg / favoritoutfit. Och favoritplagg, jag gillar ju shorts. Jag använder ju shorts så fort det blir varmt nog att använda shorts. Men jag... Varför säger jag inte shorts då? Ja, shorts och skinnjacka. Det är det bästa jag vet på våren när man kan börja ta på sig skinnjackan utan att frysa. Så skinnjacka, shorts och solglasögon. Fråga nummer 5 är de ultimata vårskorna för mig. Och jag gillar att använda klackar på våren för jag älskar känslan av klackar mot asfalt. Så kanske de här. Eller de här. Things you do to get a good video. Fråga nummer 6 är visa, eller fråga och fråga, det är en uppmaning. Visa dina snyggaste solglasögon. Får man visa 2? Fråga nummer 7 är du en vårstädare? Och ja, du skulle faktiskt säga att jag är. Jag har faktiskt vårstädat ganska nyligen. Vi städade huset, jag städade mitt rum, jag städade min garderob, så ja. Fråga nummer 8 är, äter du mjukglass? Och vad är det för fråga? Det är klart att jag, of course. I så fall vilket strössel har, jaha. Awkward. Tutti frutti strössel. Fråga nummer 9 är, vad ska du göra på påsklovet? Va? Fråga nummer 10 är, vad tycker du är bäst med våren? Och det är helt klart att solen kommer fram. Värmen.
Att alla blir gladare, att man kan börja ha sin skinnjacka, att man kan komma undan med att vara supertan utan att folk undrar hur många timmar man har legat i solarium eller vilken brun utav sol man använder. Ja, det är väl typ det. 11:e och sista frågan är, vilka taggar jag? Och jag taggar alla er som tittar, alla som vill göra den här taggen, alla som tycker att den här taggen verkar rolig, gör den. Det var en festlig tagg, så tack Felicia för taggen. Och ni alla andra som gör taggen kan väl skriva en kommentar att ni har gjort den på era kanaler om ni har någon, så går jag in och tittar. That's it for this video, I hope you liked it, and until I make another one, you guys take care. Peace out!